Sebastian Eriksson börjar om på Ragnar Sigurdsson. Sigurdsson som har tagit över Niklas Alexanderssons nummer 10. Erik Lund, lång boll mot Wernbloom, nickar in i mitten. Sigurdsson tar hand om andra bollen, kommer också till avslut. Matchens första. Skönt för Padembo Turay. Får känna på bollen. Sigurdsson lyfter mot Tobias Hussein. Som har Tower emot sig. Så halkar han lite grann. Hussein kommer ändå till. Det går det 2-0! Skruvad hörna mot bortre delen. Det finns Sigurdsson. Sigurdsson. Turay undan. Tillfälligt. Josef mot Raja Laxo stoppas av Adam Johansson. Wernbloom vinner boll på mitten. Pontus Wernbloom ska gå på skott. Han har med sig Hussein. Och Hussein gör Sigurdsson satsar på skott. Där går i mål! Har ni sett? Det här är Göteborgs dag! Har ni sett? Han drar in den från halva plan. Han ser att Turay är ute. Ragnar Sigurdsson. Och han springer fortfarande och jublar mot klacken. Och nu vänder han hemåt. Ragnar Sigurdsson. Vilket mål han gör. Titta, det är från egen plan, Alva. Och han är inte ens nära att ta den där Turay. Ja, som sagt. Karlöv och Mehmet Karlöv och Malmö, och där är matchen igång. Intressant situation där Göteborg är ute. Ragnar Sigurdsson bra med här på arenan, och när det går så här bra också så fyller man ju på ännu mer. Men det är imponerande att se att det reser hit Hammarby-fans de här 45 milen från Stockholm. Störtar sitt lag. Bra löst av Sigurdsson. Hjalmar Jonsson med vänsterfoten då. Så går Troaré in och löser det. Bryter. Och då de orangea skorna. Simon Häll. Här fyller då Emil Johansson på. Det är en boll in. Sigurdsson bort, och så förlänger Selakovic vidare. Det dröjer sig kvar vid 16-17 grader. Och för de som sitter i solen är en stor del av den bort till de sidan som gör det. Det är det enda problemet. Daniel Larsson, tidigare Häckenspelare på språng. Ragnar Sigurdsson är först. Första närkampen de två emellan i den här matchen. I vår laguppställning så ställde vi upp. När de vinner bollen så finns det 2-3 löpningar, vilket kan ge en snabb omställning. Och emellanåt blir det riktigt, riktigt farliga och fina sådana också. Men just de här 2-3 löpningarna, de skulle jag gärna vilja se även hos... Milton Figueredo, snart ska han bli utbytt. Åh, han ser in. Det är inte ett rent stick där. Daniel Larsson, här kommer skott! Marek. Marek med den långa bollen. Nu ser vi att Bromma pojkarna. Det blir 1-0 genom Filip Haglund. Chibuki vinner boll på nytt, den här gången mot Gustav Svensson. Ranegi Henriksson ger sig iväg i djupled. Mycket bra läst av Ragnar Sigurdsson. Och därefter... Bollen går ut till Paulinho.
Sigurdsson. Han smäller på när Ranigi är på väg. Ranegi, Paulinho ger sig av. Får också bollen till vänster. Han kan fylla på med någonting. Ja, Ranegi och Henriksson kommer utifrån sin kant. Paulinho. Ranegi. Ranegi. Ensam mot fyra Göteborgsspelare. Lägger ut mot Paulinho då. Paulinho tar sig förbi Erik Lund. Det gör han bra. Omgången på fjolårssäsongen, men Bjurström, 30-åringen, är en riktigt, riktigt bra fotbollsspelare. Kan han komma i slag så kommer han naturligtvis vara oerhört viktig och stärka upp det här Häckenlaget ytterligare. Det är det tidiga byten som de står och diskuterar där. Bra slagen hörna. Söderberg fanns där vid första stolpen. Här farlig mål mot Oremo. Det där var en fin möjlighet, men han når inte riktigt fram. Istället så går den via Sigurdsson ut till hörna för Djurgården. Det är två bollar på plan, något som Stålhammar inte har noterat ännu. Den ligger strax utanför mitt i banan, strax utanför straffområdet. Ingen åtgärd när Olsson och Sjölund duellerar. Hussein mot Gustav Svensson. Här kommer de med fart, flera Djurgårds alternativ. Daniel Sjölund är den som har möjligheten. Och det är inte mål! Det är inte mål! Balansera på mållinjen. Men inget mål dömt och fortfarande då alltså 0-0. Men det är en bra träff han får, Daniel Sjölund. Hussein får behandling på låret. Och kanske det fanns en förklaring till varför löpningarna inte var där. Oj, oj, oj. Till Dahlberg, men den där brytningen är helt korrekt ifrån Ragnar Sigurdsson. Faktiskt Djurgården som har haft mer att säga till om. Koivasto. Djurgården inte får boll. IFK Göteborg. Det har brutit av Tower, inte bättre än att den återigen hamnar i Göteborgs ägo. Olsson får frisparken med. Samspelar med Monteiro, Castrotello. Mot Paul som kommer fint i löpningen där. Det är dolt med folk i straffområdet. Och tar sig in i straffområdet med Monday James är före. Med sin vänsterfot. Vi har ju lärt oss det nu under den här matchen att han är uppenbart vänsterfotad. Castrotello, snygga dragningar. Här kommer Monteiro. José Monteiro in framför målet och hörna Hammarby. Jag skrattar lite grann där för den här situationen när det var en likadan tackling och Stefan Rehn är nästan ute på planen för att han och visar att den situationen som han nyss var precis samma som Tobias Hussein gjorde tidigare. Men det är den där avvägningen man måste göra, är handlingen, vad det är man gör egentligen. Nathan Pauls kommer bra i det här hålet. Hammarby nu. Fredde Söderberg ligger högt upp i alla fall. Han är ju anfallare i grunden. En gammal skyttekung för ett par år sedan i Division 1 i Värnamo. Bra nickskarv av Pauls till Charlie Davis. Här kommer Fredde Söderberg! Och Simon Hell. Jag tror han har fått order att löpa. Hammarby för ett kvitteringsmål. Schanko igen. Mikkel Jensen. Lägger ut till Emil Johansson som kan skjuta. Och det är en tredje hörna.